Hejsan, välkommen till Hasse och Lasse. Yes, det där är Hasse, vi är Lasse, vi har även Klas Lemon med här. Ja, där är han är tyst. Han har gumminäsa. Oj, yeah. Ja, vi ska spela lite... Vi kommer snart. Slender. Roligt! Ja, jag vet inte vad det är. Något konstigt skit är det väl? Ja, jag hörde att det var bra. Ja. Det enda jag vet är att man är en tjej eller något. Jag har kollat runt lite. Collect all 8 pages. Ja, vi springer. En skog. Kolla. Lalala. Jag kan inte hoppa. Skiter, jag måste kissa. Kolla. Gör du? Jag kissar. Cool. Ja. Vad skulle vi göra? Jaha. Hon skrämde mig. Hon! Jag är en tjej. Vad är det? Lyssna. Jag vet inte. Skit i det. What? Vad gör du? Jag vet inte. Wee! What the fuck? Zoom in. Ja. Tus. Hej, kolla, gå in där. Ja, jag ska Det ser ut skita. som en toa. Ja, jag behöver skita. Spring. Jag bajsar på mig snart. Hallå. En stol. Jävla stol. Upp på det. Jag skiter på det. Det luktar blankt. Ja. Vad finns här? Men sluta skrämma mig. Hon skrämmer mig igen. Sluta andas. Vad gör vi här? Är det en dusch? Nej. De har haft sönder min dusch. Vad gör du? Jag vet inte. Vem har lagt en dusch mitt ute i skogen? Jag vet inte. Vad är det här? Det var läskigt här. Hit går vi sen. Hej, stol! Det ligger. Jag bajsar på honom också. Vad är det som till bajsen? Ja. Äckligt. Det var ingenting här. Varför de bara... Blä? Jag förstår inte. Nej, de... Varför ger de en bajs här? Nej. Det fanns en tillagd där. Vad? Jaha, säg du då! Jag sa det. Jaha, säg Jag du. vet inte. Vänster. Vad läskigt att vara där ute i skogen. Stanna här inne så. Skit i det. Nu går vi till de där sprittunnarna jag gömde här förra veckan. Det var där du gömde min sprit. Ja, där. Wow. Jag undrar om Mohammed är med i det här spelet. Jag vet inte. Eller nej, visst det. Det är en skog. Det kanske är Pelle. Ja, skogshuggarpelle! Så. Nej, Han har vi inte sett på länge. nej, jag tror inte. Han är fin. Vad? Vad var det? Vad är det här? Vad står det? Always watch you, no eyes. Hur får man upp den? Tryck på den. Skjut på den. Skjut! Nej, det gick. Dö! Oj. Vad är det? Jag vet Vad är inte. det? Jag vet inte, jag går och kissar. Ah! Vad gör du? Jag pissar på dig. Vad är det? Jag vet inte. Ja, vad händer? Hallå. Yay! En till. Men då ser vi ska ta en klok. Jag ska inte kolla på dig. Vem du är. Vem är det som är så dum och gömmer en massa blad? Jag sen bara... Skitispapper. Ja, skituspapper. Skituslåten. Vad är det som låter? Jag vet inte. En tunnel. Det leder till andra sidan Afrika. Det känns som någonting ska hoppa upp på mig. Ja. Bra, hugga. Och då kommer jag... Hugga. Jag höll på att prutta ner mig där. Kolla i tunneln. Tunnel. Tunnel? Nej. Jag är rädd för det här spelet. Vad är det? Vad var det? Jag vet inte! Han stod där. Fälle! Spring!
Spring! Pelle! Hoppa! Han är borta. Det är lugnt. Pelle! Det var hans stuga! Skogshuggar-Pelles stuga var det. Varför då? Han var och prutade på en stol. Oj. Man ska inte lita på stolar. De åldrar farmor. Ja. Det där var läskigt. Ett staket. Vad ska vi nu? Ge hugget. Sluta vandfådd. Mjölkbilen. Är min? Döden! Jag ska dit! Vill kolla vad skogshuggar-Pelle är. Den är tjurig på mig för jag bajsar i hans stuga. Tja! Den är min. Glöm med den. Jag sticker åt helvete. Jag kollar inte bakåt, jag vågar inte. Det var han! Var? Han var bakom dig! Jag vet inte. Kolla bakom dig! Var är han? Skogshuggar-Pelle! Där är han! Ja! För att jag ska inte skita i din skog eller pissa i din skog någon mera. Du ser mig inte. Ja? Lite läskigt. Det var stugan igen. Jag rör inte till stugan. Du får din stuga i fred. Det var läskigt. Du gör det här! Jag vet inte. Är han gjord av plast? Var det Pelle? Vem har zoom? Jag vet Har inte. du typ zoomglasögon? Ja! Sådana glasögon ska jag skaffa. Går jag till bilden? Jag vågar inte gå till bilen. Ett träd. Gjord av plast. Ja. Trädet såg mera algemäg. Nej. Det såg roligare ut. Är det något på trädet? Det var något på trädet. Jag går. 4! Oh, ja. High five. High five. Ja. Han är någonting! Var är han? Där var han! Kolla inte på mig! Kolla inte på min fina stjärt! Jag fattar ju. Vadå? Han är Pelvo. Ja! Jävla galning! Vilken liten äcklig banan. Bra. Jag ska ta dig på det. Ja. Jag har bajsat. Han vill lämna tillbaka skiten. Nej! Det är mitt skit. Ja, han ska lämna tillbaka det. Nej, det är present! Julklapp! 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 Spring då! Tjocka tand. Spring, spring, spring. Skit detta. Help me! Spring. Jag springer! Var är han? Du! Där är jag. Jag gömmer mig. Var gömmer vi oss? Inte i hans skithus. Nej, inte alls skithuset. Det var det mindre intressant. Du! Jag tar tillbaka det jag sa. Du! Där är det. Där. Pressa tunneln ner. Ja. Jag vet aldrig om man har bajsat. Jag är nästan där ut. Du, kör med. Spring! Ja, jag kan inte springa, hon är för fett. Vi kan ju stå på kiss om hon är tjej. Kom jag på nu. De kissar inte på bajs. Jaha, men jag kissar i skogen först. Vad är de jävla lapparna då? Man springer bara runt skogen, heter lappar. Det är borta. Borta. Musiken skrämmer skiten med mig. Är det bara jag som blir beredd att skita med mig när som helst? Ja, men. Ja, Klas lämnar han är det. Han
sitter och skrattar. Ja. Vilken mitt? Ja, inte svårt. Ja. Yes, Malle! Det. Ja, det där var ju speciellt. Ja. Ja. Jag sparkade mig själv på foten. Jag hoppade 2 meter. Ja. Och Niklas Lemon han bara ja. Han bara skrattar. Ja, vi gör säkert något mera sländer här. Snart. Ja, det var läskigt. Det var lite... Ja, men nu så måste vi... ja. Glöm inte gilla här nere. Subscriba där uppe. Och här nere på... där kommer vi även lägga ut våran Facebook-sida. Ja. Och glöm inte gå in på våran kanal. Vi har en tävling. Ni borde titta in på den. Ja, kolla in på tävlingen. Och glöm inte dela med de här videorna. Ja, till era vänner om ni tycker det var cool. Det var ett jättekul, tycker vi. Och förresten, Hasse och Lasse har spelat i kavajer idag. Ja, vi är extra finklädda. Bara för er skull. Varför vet jag inte, men det var cool. Ja. Ha det så bra. Ja, Vi ses. hej då. Hej då.